kan man ikke skjuta hver man tenker der? Kosta? Ikke Pokédex. Man kunne. Men han kan ikke det. Ja, men Ikke? jag hade också vi spela program Alpha and Okay. Hej Esbern! Yo, let's add you to friends. Let's sleep over. Ja, kvartid. Jag hade skiftat back kanal. Esbern, äta med! Ja, jag började. What? Cash. Är du i kanal 1? Kan man du kanal 1? Trycka game menu, change channel och väl kanal 1 och så shift lämna. Okej. Så man kommer inte röra kämmer. Kommer ju röra kämmer. Okej, här är Esbern. Esbern. Ja. Hej Levi! Vad Levi uppstitch eller rätt? Fuck! Hej Levi, kom bara över! Inte så... Inte så det. Oh wait. Oh, Símun! Fuck man! Har du fett? Först ska jag se jag kan sagt det här med det. Hur? Han har Esbern, kört det. det var perfekt där. Tjejen platsen började akkurat kämmer. Okej, tid. Så är bara förfärligt. Bra. Ja. Nej. Till Esbern, stycklade med syna mig. Ja, ja. Vi går ha en freaking awesome gag med det. Det var så kul. Borde vi grön jacka. Right? Fuck är det firebonus där? Det var inte så. Det var bara förfärligt lite. Och Nej, jag jag vill dola med. Nej tack. Det blir karriärtire. Det är gag var det. Det tog slash level av det. Nej, precis vet det tog det next level. Hur särskilt det går level där. Center average level och sånt. Ja? Wow, han är neck. Jag tycker han undan tappars lite. Följer jag lite. Levi, kom då. Kom nu Levi. Hey, Andrias! Nej, Levi. Levi, kom Jag ska igen. PokeMMOments. Kom igen. Någon Esbern. Ja. Mötas där stand. Vad är det här? Ja. Ja, jag har tagit Är ut. Läder golden festival Levi. Läder golden festival. Jag blir från Jakob. Levi är väl jag. Nej! Go fuck away man! Stanna med parkera. Jag hoppas först på att komma bara stanna och stäckla rätt ju. Det är nummer för boy! Nummer för boy! Det var bara små Jakob. Yes, go please see that there. No! Ja, Andrias astar för till. Vi borde ha lite yellow, ett annat. Det var awesome. Jag vet för henne och för göra det. Just det. Kat. Jag stannar och Var stäckla. det teamwork? Yes! Det rejet ska vara framför så då är det svart så. Nej, gäng! Vi hittar upp efter, okej? Eller... Kan vi... Ja. Okej, till höger. No. Vänster. Ja, visst. Jag säkert den nyhet! Upp, ner. Över. Alltså. Ja, det här går lägga. Símun! Símun! Okej, kanske... Kanske.
Jag bara låter. Hey. Jag bara inte Hey man! Ja, det är intensive det för jag fänkar Pokémon där. Okej, jag fänkar. Äckliga sign. Tips! Ordentliga. Fyrst i servern på det. Kan jag? Ja, vad är det? Så visar det hemligheten. Vad är det? Det är det nästa på innan. Vi är på F4 av det PokeMMO Center. Hey man. Andrias, follow me. No time to explain. Ja, jag först spelar vi hinon och så får jag bruka ett ordentligt. Så att det ska bli ett ordentligt gang här på den där. Hej! Ja, ska vi. Ja. Du må bäja små. Yay! Jag fick Talma from Daisy. Ja, jag glömde allt. Ja, det är en slasher finch. Ha! Jag är framför dig! Från åt en döv någon. Cat, if I Pokédex då. Cat. Den känner vi inte. Ja, så får jag bra man efter tal med. What? Leech Seed! Fuck. Pokéball! Oh, come on, man! He's reacting with the Pokemon, though. Come on, give me a break, for fuck's sake. Du vill ha som mappen, okej? Alltid vill ha. Follow the yellow! Hej! Jag ska Du ska upp efter. Upp efter. Väck med den gamla... Esbern. Sådan. Sådan. Väck med den gamla mävern. Esbern, kom upp efter. Nej, inte ett gamla mäveren. Men du minns släppa från lust efter om det är så. Fuck i hoppet där. Hopps. Vad det för boy? Hej gamla smävås. Jag vill ta så vid det. Kan ni köra? Jan Tjeder. Yes! Hej Andrias. Hej Levi. Oh shit. Att det mest upp början nära dig. Vi börjar filma där. I have Ich kan bli reaktion på en väg inte början men. Ja, Levi. Taffige. Jag vet inte how det. Då gillas det. I guess it's just raw. Släpp för boy. Okay, so let's do it. You keep your dirty monkey. Fuck. Här kommer Andrias. Hej, jag vill syna Andrias så kan du. Och det är alltid god. Alltid god, man. Yeah. Vi kan göra det. You'll see. Yes, bro. Okay, I bite. What up? What? No. Vilka? Straight here. Good job, man. Ja, så ska vi inte häppa på Levi? Esbern. Kubar så en ju över goaler. Du änkar då så där. Gud, det är awesome. Det var förfärligt. So awesome. I'm ready. Okay. Go Levi! Go Levi! I waited for this for years. Levi! My Pokemon are rock hard. Oh shit! Soon for breakfast in. L-E-V-I Kastrita Levi! Yellow Levi! Yellow! Så var jag till Pokémon att det var en shame. Kunde det som akkurat här? Go Levi! Esbern, du ska göra... Levi. Whoever made the apple Levi. We're here to have some Pokémon. Pokémon Center. Levi. Nice över en steintränare. What? Där är det. Det är...
Varför? Oh my god. Well. Ja, Levi, du ska få där 6 Metapods. Jag ska få mig 6 Kakunas. Så ska vi veta hur det är bättre. Och det väl över här. Nej, bara fänga det som tar det är och så här. iPhone. Ja, bara fänga det med där. Kakuna och Metapods. Okay, so what take the piece of shit of apple after. Uh-oh. Jag först bara Pogbo försvinner. Hey Caterpie. Caterpie? Yeah. More like Caterpussy. Oh! Yeah. No. Metapod, here I come. Jag får cyklarna. Sänk då. Du är bara klar för att du kan ränna nu. Bra. Hej, jag är en pokeball där. Jag får lägga efter. Hej, pokeball. Ja, jag fänger. Oh yeah. Här skatters. Här är den. Now do your thing, man. Do your thing. Do your thing. Yeah. Arden. Alltså det är så yeah. Fängan. Hajima Arden. Ja, det där är nog alls mellan hus. Jag ska labla där slash att på samma mat. Fuck shit, vi sitter nåt. Jag ska visst jag tvåsa visst det eller så. Almost had shit. Jag förstår vad jag är. Ja. Hey man. Ja, jag får. Först. Kanske vi sitter nåt. Esbern, är du vid på att träffa det atler? Oh. Level 20 mot level 3. Jag fick en Metapod. Jag fick en Metapod. Med så Pokémon. Vem är en utvecklare? Fick han ett fick du Han har det perfekta stats och attack. Hearten.